43 golvtak och väggar i en festlokal ska målas. Lokalen har måtten 19 meter, ska jag skriva 19 meter gånger 31 meter gånger 5 meter. Kommer nog där. Okej, Pia säger det måste vara mer än 1500 kvadratmeter. Kan det vara sant? Okej, okay. Vi säger så här. Här är det 31 meter, säger vi. Den är jättelång. Så, 31 meter där. Och 19 meter, lite längre där. 19 meter. Och sen har vi höjden är 5 meter. Så jag hoppas att ni ser lokalen där nu då. Alltså jag står här och tittar där. Okej. Okay. Okej. Okay. Så total area är lika med. Hoppas att ni blev inte störd när de gick vidare med. Gick förbi. Inte gick vidare. När de städar. Skruvmaskin heter det kanske. Skurmaskin, inte skruvmaskin. Okej, okay. Här pratar vi för mycket nu. Två stycken sådana botten då, 31, multiplicerar med 19. Och därmed, två stycken på här sidan då, så har vi 19, multiplicerar med 5,0. Och därmed, framme då, två stycken. 31 multiplicerar med 5,0. Och allting den här är en kvadratmeter. Så ska vi se om det är sant. 2 multiplicerar med 31 multiplicerar med 19. Nej, förlåt. 2 multiplicerar med 31 multiplicerar med 19. Så har vi 1178. Och därmed. 2 multiplicerar med. Ah, förlåt. Det var in taket bara. Ja. Jo, det var det. Golvtak och väggar, jo. Ja. Det är så. Två multiplicerar med. Det var ju också lite. Tänker lite för mycket. 2 gånger 19 gånger 5. 190. Och därmed. 2 multiplicerar med 31 multiplicerar med 5 är 310 kvadratmeter. Så har vi 1178 och därmed 190 och därmed 310 så fick vi 1678 kvadratmeter. Vad säger Pia då? Pia säger det måste vara mer än 1000 kvadratmeter, 1500 kvadratmeter. Ja, det kan vara. Det är nästan 1700 kvadratmeter.